Nu ska vi avhandla energikrisen och fråga oss om det är okunskap eller girighet. Klimathysteriker och klimatskeptiker, det har ju blivit den nya polariseringen i vår tid. Och man har ju ropat ut att jorden går under om 10 år och 10 år och ytterligare 10 år. Och Vasaloppet skulle ju faktiskt inte gå av i år heller, enligt Per Holmlund. Men då är frågan om vi ska sitta lugnt i båten eller kommer jorden gå under, och för svara på de här frågorna vi har om klimatet och energikrisen framför allt har vi med följande panel. Peder Blom Bokenhielm som driver Sveriges största Facebookgrupp, Bensinupproret, eller numera Bränsleupproret, va? Stämmer bra det. Med närmare 600 000 medlemmar. Mm. Så har vi Tor, ja. Tack. Så har vi Torbjörn Holkner med oss också, tidigare sjökapten men numera egenföretagare inom kvalitet, säkerhet och ledningsprocesser. Han är politiskt engagerad och har varit riksdagskandidat för Medborgerlig Samling vid förra valet. Jan Blomgren, professor i tillämpad kärnfysik, driver idag egen verksamhet inom kärnkraftsbranschen med rådgivning och utbildning. Är även författare till boken Allt du behöver veta om Sveriges elförsörjning. Mm. Ja. Så har vi med oss Johannes Haddad också, lärare som vaknade för några månader sedan och är initiativtagare till Freedom Convoy som tyvärr inte riktigt blev av här i Sverige. Men jag har faktiskt bevittnat och sett en väldigt tydlig och stark röst i de senaste manifestationerna. Får jag svara på det du sa nu? Yes. Den blev visst av. Den blev av. Det kom 70-80 fordon till Stockholm och det blev världens mediebrus och vi skapade väldigt mycket... Det blev så. Mycket förväntan inför både bränslepriset och andra frågor. Ja, den blev av. Ja, men, var bra. Men tidningarna vill inte skriva om det. Nej, bra. Ja. Sist men inte minst, Ulf Brunnberg. Och som skådespelare behöver knappast vår folkkäre Ulf någon presentation. Men vad färre vet är att han har ett starkt samhällsengagemang. Och är en av de få i kulturbranschen som faktiskt vågar tala utan manus och... ställa sig utanför åsiktskorridoren, och bara det är värd en varm extra applåd, tycker jag. Och jag tänkte, Peder, du ska få svara på den första frågan. Är klimatomställningen största orsaken till de skenande priserna på bensin och elektricitet, eller finns det andra orsaker? Det är inte den främsta orsaken. Det tror jag att de flesta här är medvetna om. Var det med i frågan? Nej. Ja. Peder. Det som vi har idag är ju just nu mycket tack vare Ukraina-kriget. Vi har sett att oljepriserna har gått upp med, kan det vara 12-14 dollar sedan förra veckan. Och vi kommer ju se att det fortsätter stiga uppåt. Och det är ju självklart att det finns ju krafter som tjänar på detta. Det är otvivelaktigt. Sen var de finns, vilka de är. Det här är ju ingenmansland för väldigt många. Så att jag tror att man måste hålla sig saklig i den här frågan. Ja, det är otvivelaktigt att påverka. Men vilka som tjänar på det? Jag kan berätta vilka som inte tjänar på det. Och det är ju folket. Självklart. Men folket här, vi allihopa betalar och betalar och betalar utan att först och främst veta vad det är vi betalar för. Varför betalar vi de här hiskliga summorna? Vissa säger klimatkris, andra säger krig. Ska vi bara sitta och vara tysta? Jag tycker inte det. Nej. Någon annan som vill uttrycka sig i frågan, vad är orsakerna till de skenande priserna på bensin och el? En regering som inte vet vad marknadsekonomi är till att börja med. Ja. För det här blir synergier i alla marknader. Går driftspriserna upp så då följer ju allting annat med.
Men vad jag ville säga här nu snabbt. Jag vill dra jämförelse med Schweiz. Det är 8,5 miljoner invånare i Schweiz ungefär. De har till att börja med en bolagsskatt som är mellan 7,8% och 12 just nu. Jämfört med våran bolagsskatt som vi tycker är så rimlig på 25. De har en genomsnittslön, schweizarna, på 2021 på 60 000 i månaden. Nästan 70 000. Pensionärer betalar alltid den lägsta skattesatsen i landet. Det är 7% jämfört, ja, den absolut lägsta skatten på pension är 5%. Man tankar en dieselbil idag för 10, en schweizerfranc, 10,54, va? Och vi har 8,5 miljoner invånare i Schweiz. Det är bara som en liten jämförelse. Men det säger sig självt att om man stryper vår förmåga att förflytta oss och transportera och lägger 70% i skatt på diesel och bensin, då är man jävligt illa ute. Och lägger man 50% i skatt på elen, då är man ännu värre ute. Och nu får det fan med vara nog. Ja, bra. Nu får du vänta lite, Ulf, här tar vi nästa. Jag ska bara säga en sak till. Det riksdagen kan göra nästa vecka, det är att ta bort skatterna på energi och bränsle. Jajamän. Ja, då tar väl jag haka på då. Energi är den mest fundamentala insatsvaran i hela samhällsbygget. Fundera på vad som kan göras om man inte har el och inte har diesel. Mm. När min pappa föddes 1919, då var Sverige ett av Europas fattigaste länder. Det var värre än Albanien idag. Dass ute på gården, man gick ut till brunnen och hämtade vatten när man bodde i Bjuråker som han gjorde uppe i Hälsingland. Det var det normala. Under en 50-årsperiod så fick vi en fantastisk ökning av välstånd. Politiker säger det beror på att vi var så duktiga på att fördela välståndet. Kiss my ass. Det som inträffade var att vi stoppade in energi av hög kvalitet i samhället. Först vattenkraft, sen kärnkraft och tillsammans med fjärrvärmesystemet. Det gjorde att vi för 40 år sedan hade världens kanske bästa elsystem. Eller energisystem överhuvudtaget. Det därför förvandlade Sverige från armod till ett rikt land. De som lever idag, de som är lite yngre än jag, och inklusive jag också, har aldrig upplevt fattigdom. Vi vet inte vad det är. De som är unga idag, de tror att el är någonting som kommer ur två hål i väggen, vad man än gör. Och har man den situationen, då kan man ägna sig åt önsketänkande, fanatism och inkompetens. Systemet var så välbyggt att det gick att misshandla det. Och det där har gjort att man har inte förstått hur viktig energin är för att hålla nöden borta. Och här har vi mycket av förklaringarna till att man ägnar sig åt att lägga ner halva svenska kärnkraftflottan och trott att inte det skulle ha några konsekvenser. Och man har sagt att ja, men elproduktion från grejer som funkar i snitt en fjärdedel av tiden och kommer att gå lite grann när vår herre tycker att det ska blåsa. Ja, men det måste ju funka jättebra för att hålla en hög levnadsstandard i ett väl utvecklat samhälle. Ni hör ju hur dumt det låter, va? Men det här har vi kunnat kosta på oss därför att vi hade ett så välbyggt system att det tålde en hel del misshandel. Men nu gör vi inte det längre. Ni har ju sett era elräkningar. Nu har vi kommit till den punkten att vi har misshandlat systemet så mycket så nu orkar det inte längre. Och om ni tror att de där elräkningarna har fått nu, att det är en tillfällighet, vänjer. Det kommer, går åt något håll så kommer det att bli värre. Mm. Och det kommer att ta minst 10 år att få bort det hela under förutsättning att man idag fattar rätt beslut. Ja, vi stannar där. Mm. Johannes, du hade någonting att säga. Ja, vi ska komma ihåg en sak. Kunskap är makt. Den som styr kunskapen och kunskapsflödet i Sverige, det är de som bestämmer.
Frågar du idag människor i Sverige, vad är viktigt? Det är viktigt att kunna leva på sin lön. Det är viktigt att små företagare och regionala ekonomier ska vara levande och vitala. Det håller på att slås ut idag. Det är jätteviktigt. Och den här kommer inte fram i media. Precis som vi hörde tidigare, det var en trevlig dansk herre som pratade om andra frågor där media, de tystar ner, de censurerar åsikter som inte är enligt narrativet. Och det som är viktigt nu är att vi måste ta tillbaka makten. Alltså folket i Sverige måste ta tillbaka makten. Vi kan inte låta regeringen få bara styra och ställa som de vill. Det är så otroligt viktigt hur Sverige blöder just nu. Småföretagare går konkurs. Bönder går på knäna. Vad gör människor idag? De knyter näven i fickan, men de har till och med slut och de orkar inte längre knyta näven i fickan och klaga vid kafferasten på jobbet. Utan när vi startade den här konvojen 27 januari var det, då blev det ett himla liv runt om i Sverige, vill jag lova. Vi fick ganska snabbt 30 000 medlemmar och jättemånga hörde av sig. Vanliga människor, bönder, åkare, vanliga svenssons hörde av sig. Vi har väntat på det här. Vi har väntat på det här i över 20-30 år, säger de. För vi har fått nog. Och det som måste till, det som vi, nu ska jag berätta vad jag gjorde för fel. När vi startade konvojen så fokuserade vi bara på skatten. Den ska ner, sa vi. Men vi glömde ju bort det här med reduktionsplikten. Den är jätteviktig också. För man blandar ju ut diesel med massa annat för att glädja Miljöpartiet. Så kom ihåg det nu. Det är vi har makten, folket. Och det är regeringen som jobbar åt oss. Det är inte vi som jobbar åt regeringen. Kom ihåg det. Ja. Tack. Här tänkte jag börja med att ställa till dig, Torbjörn, den här frågan. Arbetarklassen går ju på knäna och kritiska röster höjs om att lönerna inte räcker till bensin och el. Precis som ni varit inne på. Är detta konsekvenserna av ett omdömeslöst styre eller finns det en avsikt med dessa enorma prisökningar? Och vad finns det eventuellt för potentiella vinnare när så många förlorar? Jag kan ju inte bara hålla med de andra här om orsaken och den biten. Jag har varit i oljebranschen, kört stora tankbåtar från ena sidan av jordklotet till andra. Och jag har alltid funderat på de här sakerna, för det säljs och köps på vägen. Upp till 5-10 gånger kan lasten säljas på vägen över Atlanten. Så jag tror inte på att det är någon bakgrundsel, utan det är business och det är mänskligt beteende och vi är korkade. Det bara är på det sättet. Tack. Ulf, vill du lägga till något? Jag kan bara säga att vi är jättekorkade. Men jag... Alltså det du pratar om med olja på tankers, där har du ett pris där man förhandlar om och dealar med vad man ska köpa lasten för och inte. Men sen kommer ju det här eländet när oljan ska i land och sen den ska beskattas. Jag menar att all energi i nuläget ska inte beskattas överhuvudtaget. Det kommer att fattas pengar i statskassan när de inte får in de här skatterna på energi och bensin och diesel. Men då får man väl ta det någon annanstans ifrån. Till exempel u-hjälpen, där vi själva, om vi inte ska bli båtflyktingar själva snart. Vi får lov... Jag menar, jag tänker själva att ha ett företag med ett inflow av pengar i bolaget som är gigantiskt. Och där de pengarna ska fördelas på det mest underliga vis, genom att vara populistisk, har ideologiska olika uppfattningar och den som ger mest vinner. Det finns något som heter slöseriombudsmannen. Titta på hur mycket pengar det går ut av våra skattepengar till sånt som vi överhuvudtaget inte har bett om och inte behöver. Och man behöver inte asfaltera om en landsväg för att det är på 10 mil för att det finns några potthål i. Det kan man lappa och laga. Men frågan, Ulf, är dessa extrema prishöjningar, beror de på ett omdömeslöst styre eller finns det andra orsaker? Vad tror du om den frågan? Omdömeslöst styre, så vi har en utbildad i regeringen idag. Det är Madeleine.
men i övrigt finns det ingen. Det är, alltså, politiker tyvärr. Jag måste säga att jag själv sysslat med en del politik, men jag föraktar mig själv. Alltså, det finns ingen vettorison. Och nu kommer valet här. Och nu märker man ju valpropagandan, valfläsket, löften till höger och vänster. Men det är inget konkret. Och det är ingen som kan bli förbannad och sätta ner foten. De vågar inte. De ska vara så jävla artiga och trevliga allihop och till mötesgående till merparten av väljarna. Så att jag har ett politikerförakt som är grundat i botten. Och jag kan inte stå här och säga att jag lierar mig med den eller den eller den. Jag är trött på politik överhuvudtaget så länge vi inte själva som sitter här kan avgöra vad fan vi vill. Tack Ulf. Jag skulle vilja höra vad Torbjörn har vittat här. Vad är orsaken till det här? Är det omdömeslöst styre eller finns det annat bakom? Det är ju inte orsaken. Jag ser just helheten. Att vi har inte ett helhetsperspektiv. Det är det vi saknar. Liksom att vi köper olja utifrån. Vi har kärnkraft, vi har vattenkraft. Energi måste vi ha. Om energin i våra hem helt plötsligt tar slut så att frysboxen inte funkar och allt annat inte funkar och vi inte kan komma ut på internet och sånt, så blir vi ju faktiskt ett u-land. För så funkar det i Filippinerna och halva Afrika och runt om. Där har vi alltså intermittent energi och det funkar inte. Det kan man inte lita på. Så om vi inte tar ett helhetsgrepp med politiker, tjänstemän, affärsmän, handels, alltihop sånt där, så kommer vi få ett stort problem i framtiden. Och det är helhetskonceptet som jag skulle vilja framföra. Att vi måste börja prata med varandra. Ja, är det någon som kort vill lägga till? Johannes, varsågod. Det är inte bara omdömeslöshet. Det är också en agenda. Alltså många här känner till Agenda 2030, eller? Ser du också fram emot en ny mässa? Vad bra, för den 20 augusti kommer Svenska Bok- och Mediemässan tillbaka. Denna gång med temat yttrandefriheten och valrörelsen. Vi kommer att bjuda in samtliga politiska partier, små som stora, från riksdagen och utifrån, och vi ska ställa dem mot väggen. Vi ska kontrollera vilka som är för äkta yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, demokrati och att du fritt ska få uttrycka dina åsikter. Vilka är för censur, tabubeläggning och kontroll av åsikter? Vi ska få dem att bekänna färg. Vi ska också kontrollera vilken typ av valrörelse vi har framför oss. Kommer det bli valfusk eller inte? Kommer den gå i demokratins namn eller inte? Det kommer bli oerhört spännande och vi siktar på att bli 2000 personer. Så kom till Svenska Bok- och Mediemässan den 20 augusti i Stockholm. Som ska kontrollera människor som ska, där det ska då slås ut regionala och småföretagare, regionala ekonomier, och det ska bli centralstyrt. Det som är viktigt i den här frågan är också prioritering av storstäder, inte glesbygd. Man glömmer glesbygden, det är otroligt viktigt att politiker har glömt det. Men kom ihåg, som de har sagt innan om Big Pharma, så handlar det här om en agenda där man vill slå ut små ekonomier och det ska centraliseras. Det här måste vi stoppa. Tack. Och det är flera frågor som hänger ihop. Kontanterna hänger ihop med det här också. Och även läkemedelsindustrin och energifrågan. Allting hänger ihop. Tackar. Ja, Jan, jag tänkte rikta mig till dig här. Vilka infrastrukturella och ekonomiska åtgärder skulle du anse behöva för att stabilisera situationen på kort och lång sikt? Det var ju en härlig fråga. På kort och lång sikt. Det stora, om vi nu håller på det område jag kan någonting om, nämligen el. Det stora vi har stökat till med är att vi har saknat möjligheten att kontrollera hur mycket el vi producerar, när, var och hur. Vi har låtit Gud ta över det hela och avgöra när det ska blåsa, och det avgör huruvida systemet ska funka eller inte. Det handlar om att återta kontrollen.
Men nu har jag lite dåliga nyheter till er här, så nu ska bli dålig stämning. Vi har de största problemen i södra Sverige. Och det vi behöver är nu planerbar el i södra Sverige. Det finns fyra sätt att göra planerbar el, de stora. Sen finns det små varianter, men strunt i dem. De fyra stora är vattenkraft, kärnkraft, kolkraft och fossilgas. Om vi säger att de två sista, nej, det vill vi inte ha. Vi vill inte ha mera fossilutsläpp. Det finns inte mer vattenkraft att bygga i södra Sverige. Då har vi en kvar. Och det är kärnkraft. Det betyder att om vi vill få ordning på elsystemet i södra Sverige, då kan vi välja på kärnkraft. Och det är ett budskap som inte alla mina politiska åhörare uppskattar. Men det tar tid. Det kommer att ta 10 år. Och under tiden så kommer det att skrikas om att nej, vi måste ha en quick fix. Och vi har att välja på en långsam lösning eller snabba åtgärder som gör problemet värre. Mm. Okej, någon annan som har tankar om det här? Peder, har du några tankar om lösningar? Ja, det... Formulera frågan en gång till. Nej, men om vi säger så här, vilka infrastrukturella och ekonomiska åtgärder skulle du anse behövs för att stabilisera situationen på lång sikt? Kort eller lång sikt? Alltså, vilka åtgärder skulle du vilja se sjösätts för att lösa det här problemet med energikrisen? Om jag får nu göra en jämförelse då med Schweiz som ett exempel. Schweiz är ett väldigt litet land. Sverige är ett väldigt avlångt land. Vi är Europas... Är vi tredje av... Är det näst längsta landet i hela Europa? Hur man än vrider och vänder på det, bränslepolitiken som vi har för den är åt helvete. Så för att svara på frågan, det väsentliga måste vara att energipolitiken och åtgärderna måste vara anpassade till vad vi här i Sverige behöver. Inte vad omvärlden behöver höra om att vi till exempel ska vara främst i klimatarbetet. Men om vi har 8% reduktionsplikt tillsammans med övriga Europa som också har 8%, då ser vi faktiskt skillnad. Men när vi har 30% och resten av Europa har 5% och vi har bara 10 gånger fler bilar, vad är resultatet? Inte ett skit. Så vi måste ha lösningar anpassade efter vårt land i första hand. Sen om det är reducerade skatter, om det är reducerad reduktionsplikt och så vidare, det är inte mitt jobb att säga det, för att det är politikerna som ska kunna komma fram med de här svaren. Att stå och fantisera om olika lösningar hjälper ingen. Det måste vara en effektiv lösning som är anpassad till landet. Tack. Tack. Ja, kraftförsörjningen är ju en grundläggande del av samhällets infrastruktur och anses av de flesta som en allmän angelägenhet. Tycker ni att det är rimligt att den sköts av en vinstdrivande företagskartell, eller borde det omvandlas till ett statligt monopol, eller kan det möjligen finnas andra lösningar? Vem vill börja och svara på den här frågan? Ja, det där är väl ändå min hemmaplan. Ja, varsågod. Och då, eftersom jag är en gammal professor, och sådana ger alltid svar av typen att ja och nej och det beror på, så tänker jag föreläsa lite grann här också. En gång i den grå forntiden så hade vi då reglerad elproduktion i stort sett hela världen. Och sen i slutet på 80-talet, början på 90-talet, började man avreglera ett antal länder. Det där har funkat bra så länge man inte har behövt att bygga mer ny produktion. När man redan haft, vi byggde för mycket så att säga för att ha marginaler. Och att utnyttja det system man har på ett smart sätt och få ner priserna, där funkar, har det funkat ganska bra med avreglerad elmarknad. Men det finns inte ett enda ställe i hela världen där politiker har hållit sig borta från marknaden så länge att det har blivit lönsamt att bygga ny produktion när den gamla blir gammal. Utan det har hela tiden varit politiska ingrepp som säger att nu ska vi bygga sånt här, nu ska vi bygga sånt där, nu ska vi straffa dem och hjälpa dem och så vidare. Så politiken har varit både spelare på plan och domare samtidigt. Och det har gjort att vi vet faktiskt inte om det går att ha en avreglerad elmarknad som bygger nytt i takt med att det gamla blir gammalt. För politiken har aldrig någonsin låtit verkligheten komma till den punkten.
Så svaret är, vi vet inte. Mm. Johannes, varsågod. Alltså det är klart att vi måste ha ett statligt energi, någon som tar hand om det här statligt. Vi behöver moderna kärnkraftverk. Det är ju det billigaste för Sverige. Och vi behöver också utvinna tallolja, talldiesel. Det finns också möjlighet att utvinna genom alger och sådär. Det finns ju sätt. Men som jag har hört, jag är ny i den här branschen, kom ihåg det, bara 3 månader, så jag lyssnar på folk. De berättar till mig att de här teknologierna, de tystas ner. Det kommer inte fram det här med tallolja och algolja eller vad det heter. Det är ju så viktigt att kunna få igång produktionen i Sverige. Sen är det en grej till som jag måste säga, och det har att göra med det som jag sa innan om media. Det är så här, jag ska bara berätta en grej. Jag gillar inte att bara snacka, jag gillar att göra saker. Nu har vi väldigt mycket pengar kvar. Svenska folket har skänkt massor med pengar som inte har använts till den här konvojen. Det jag är ute efter nu, jag vill försöka få ihop folk som vill skaka om Sverige, som vill påverka Sverige just för bränslefrågan och även andra frågor. Och jag är ute efter att skapa händelser i media. De kommer inte släppa in oss i vanliga mainstream media. Så det som jag är ute efter är Sweb TV, det finns olika andra journalister, fria journalister. Låt oss slå våra säckar ihop och så gör vi en stor drive i Sverige utanför riksdagen. Vi tv-sänder det, vi sänder ut det i sociala medier. De här frågorna är viktiga och svenska folket ska få veta om det. Så kontakta gärna mig efteråt om ni är intresserade av att vara med på ett stort samarbete för att få ut det här i media. Fantastiskt, ja. Härliga initiativ. Ulf, ska vi ha monopol eller ska det vara ska elförsörjningen drivas av vinstdrivande företag? Man ska inte ha monopol överhuvudtaget. Marknaden styr där så bra själva. Men vad jag tänkte säga då som tillägg angående vad regeringen har sett till för marknad, det är ju så här att om ni går ut och hämtar er dieselbil på morgonen och ska iväg, eller om ni ska tanka er båt eller vad ni vill, så kan man plötsligt komma över, vad fan, jag har ingen diesel i bilen. Och jag har ingen bensin heller. Och cigaretterna är borta. Cigaretterna kostar ett paket 70 kronor idag. 70 kronor. Dieseln kostar nästan 25 kronor. Sån här som på den här ören. Ja, men det har ju byggts upp en ny marknad där knarket är billigare än diesel snart. Det är en ny svart marknad. Man slangar bilar på diesel, bensin. Man smugglar cigaretter som om det vore kokain. Alltså det är en ny marknad. Det är skatternas fel. Det är de som har ställt till allt elände. Och alla tror att man betalar en marginalskatt. Ja, nu har jag betalt skatt i helvete. Ni går ut och handlar och betalar i princip på era bruttopengar 90%. Jag kan rekommendera er att bli medlemmar i Skattebetalarnas förening, för där får man lära sig en del. Där har åtminstone jag fått göra något sån här. Peder ville lägga till någonting. Förlåt. Tänk om man kunde få sån reklam. Eller hur? Det väsentligaste här är ju inte ifall det är vinstdrivande företag eller om det är ett monopol, utan det väsentligaste här är ju att den är beständig. Och att den är tillgänglig. Nu har vi den här situationen som alla känner till i Ukraina. För 2 år sedan så var det en drönarbombning i Saudiarabien. Där ett oljefält blev attackerat. Och vi såg på 2 dagar då så skenade priserna iväg med typ 70 öre. Och varenda företagare i Sverige skrek rakt ut. Då fick jag lyft en interpellationsfråga där de frågade då Magdalena Andersson ifall staten inte kan gå in och skydda sina medborgare vid plötsliga internationella händelser som orsakar oljeprisuppgång. Svaret vi fick då var ett iskallt nej, det går inte. Nu efter senaste veckan så kommer den här frågan att lyftas upp igen den 18 mars. Det som vi har som en stor skillnad nu är att vi har ju då som Johannes pratar om då, reduktionsplikten. Det är ju den som verkligen har drivit upp detta. Men utan reduktionsplikten så är ju enbart skatten det största. Det vi vill se, som Ulf säger här, skatten måste plockas bort omedelbart. Därför annars är det tusentals
och åter tusentals, för att citera Magdalena. Tusentals åkerier, företagare, enskild näringsidkare som kommer att se hela sina liv sönderslagna på bara ett par månader. En av de stora grejerna som vi har då i Facebook, i och med att vi når ut till så många, är att vi får ju så många budskap till oss i form av privata meddelanden. Bara på sista veckan så har jag till och med fått från företag som frågar om hjälp, vad ska vi göra? För att de måste låna pengar för att kunna tanka. Hur jävla absurd har inte det blivit då? Så jag hoppas att allihopa här hörde mig när jag sa 18 mars. Därför att det är ett jävligt viktigt statement som måste göras där och då vid riksdagshuset. Och jag kommer stå där och jag hoppas att tusentals kan stå där med mig. Bara för att visa riksdagshuset och politikerna i den att det finns ett stort folkligt stöd i att vi måste få ner drivmedel och energipriserna. Tack. Tack, Peder. Tack så hemskt mycket. Ja. Ni får ta det efteråt. Sista ordet från Johannes, sen måste vi avsluta. Peder har nu sagt att den 18 mars, eller hur, kommer det bli en manifestation i Stockholm för lägre bränslepriser. Kom alla dit. Visa nu att ni inte bara snackar. Nu kör vi. Ja. Okej, bra, tack ska ni ha. Tack. Ser du också fram emot en ny mässa? Vad bra, för den 20 augusti kommer Svenska Bok- och Mediemässan tillbaka. Denna gång med temat yttrandefriheten och valrörelsen. Vi kommer att bjuda in samtliga politiska partier, små som stora, från riksdagen och utifrån, och vi ska ställa dem mot väggen. Vi ska kontrollera vilka som är för äkta yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, demokrati och att du fritt ska få uttrycka dina åsikter. Vilka är för censur, tabubeläggning och kontroll av åsikter? Vi ska få dem att bekänna färg. Vi ska också kontrollera vilken typ av valrörelse vi har framför oss. Kommer det bli valfusk eller inte? Kommer den gå i demokratins namn eller inte? Det kommer bli oerhört spännande och vi siktar på att bli 2000 personer. Så kom till Svenska Bok- och Mediemässan den 20 augusti i Stockholm.